Tjena! Korgubben på äventyr! Idag har vi siktat högt alltså. Oj. Ska se utsikten här snart. Vi är på ett ställe som heter Klevberget. Och där har vi utsikter av Guds nåde. Så här kan vi ta ett span alldeles strax. Inte illa va? Sen har vi då kanten på berget här. Och som ni ser så är det ju lite för högt för man ska må bra om man trillar ner här va. Fan läskigt alltså. Shit. Man ser ju inte hur majestätiskt det är så här på film, det vet jag med, men jag lovar er, det är jävligt läskigt och vackert samtidigt. Oj, oj, oj. Det känns lite läskigt faktiskt. Ja, då är du framme vid en sten som de kallar för Lärjesten. 3 meter hög dryg som står här nere i backen. I skogen. I de lite södrare delarna av Östergötland. Vad nu fan Lärje betyder vet jag inte. Men något ska det väl heta kanske. Stenen är som min polska soldater. Ja. Ja, Gustav Vasa grejer där också. Ja.
Ja, ja. Sköldpaddsmunnar. Precis. Ja, ja, det är sådär konstigt. Precis. Här framme har vi då helvetets portar, kallas det tydligen. Här hade de slag och sånt för en 400-500 år sedan och bråkade med polacker och grejer tydligen här. Och det står att de ska vara begravda här nere i mossen någonstans, men det kanske vi inte ska gräva efter idag. Och här står det då lite information om det. Det är bara läsa, begrunda och känna vördnad. Här har vi då ett ställe som kallas för Springareberget. Och det är ju en ganska brant berghäll upp här. Och här sprang de ju tydligen, som det står på skylten här, att ungdomar, alltså pojkar, sprang med träskor upp för den här slänten för att imponera på flickorna. Ja, var lite klass på folk förr i tiden tycker jag. Var inte så jävla fjolliga som alla jävla bögar och skit idag liksom. Var lite ordning och reda. Och dit ska vi återvända till. Här har vi då Kisa av alla ställen i världen. Kisa torg. Ja. Vilken metropol, det måste ni besöka här, vet du. Är ni i Afrika så skit i det, kom till Kisa istället. Gamla bensinstationen i Björkfors. Då är jag på återbesök på Valö, eller i Valö, vet inte fan vad det heter. Det är riktigt tjusigt ställe här nere. Lite sån här dansrotunda här och det finns lite kiosk och grejer. Och så har vi ett jädra berg här på andra sidan som man kan klättra upp på lite med utsikt och grejer. Så att, det är ett väldigt mysigt ställe måste jag säga. Det rekommenderar jag starkt. Kyssa i där. Hon har reklam i videon. Mm.
Då är vi i Björkfors och på deras version av båtbrygga. Det är ju fantastiskt med båtar även i Björkfors. Vem kunde ana det? Här ligger min båt och väntar för oss som älskar att åka vattenskidor. Aldrig gjort, kommer aldrig göra, men det är en tjusig båt. Många tjusiga båtar här. Sen kan spana in. Här har vi då en skeppssättning utanför Åtvidaberg. 17 meter lång. Troligen 15 stenar ska det vara också, tror jag. Jag har stått här i 1000 år minst. Det är coolt. Står precis på en tomt det här skiten, så den som bor här har ju värsta lyxläget liksom. Och lite kultur utanför husknuten. Ja, intressant sådana här gamla grejer. Används väl som många som gravplattor har hört. Och så här, men det är bara jävla teorier som allt annat. Det kan vara så. Det kan vara en rymdskepp som ligger här, det vet vi inte heller. Men coolt är det.